Det kommer bli så jävla bra med. Du är så jävla naturtalang liksom. Rakt genom rutan. Det tror jag är given catastrophe liksom. Ja, men det är grymt. Given disaster. Istället för any given sun, det är any given disaster. Ja. Fan, är jag snygg? Är jag minst ful med skjorta på eller med V-ringare på? Nej, kör med skjortan på. Det blir skitbra. Jag tänkte att det är ganska varmt nu också liksom. Man blir alltid lite nervös när man ska fråga en sak, så då kommer man ju svettas. Mm. Kan man ställa in den olika också? Kanske den susar olika mycket? Ja, jag har försökt. Jag tog ner den. Okej, okay, kanske det är bra. Det var det jag tänkte på, tror jag. Nu är vi på väg hem från GR. Sitter i bilen och har kört i 24 timmar. Vi är någonstans i Danmark och på väg upp och ta Fredrikshamnsfärjan ut till Göteborg. Tillsammans med bilen här bakom ratten så har jag Björn Allansson. Hej Björn. Hej Väs. Hur är läget? Det är aningen är sletet, men man har ett trevligt sällskap så det är rätt gött faktiskt. Bra. Hur var det i det var svårt. Det är för min del. Jag har lite varierat koll här. Främst lättvind. Ofta något stort vrid per kryss. Ibland när det inte stämmer riktigt så brukar man ju lyckas komma fel på de stora vriden. Och det var vad jag lyckades med ett par gånger under den här gettan. Jag lyckades också göra många saker som jag är nöjd med också, men som man säger, det är misstagstrappan, den som gör minst fel vinner, och den här gången var det ett antal andra som gjorde mindre misstag än vad jag gjorde. Och det är bara att gratulera dem. Så du vann inte den här gången? Vann inte den här gången heller. Det var någon bränna in, utan man fattar att aldrig hört tal så killen tidigare. Ny förmåga kanske? Ja, någon junior. Ja. Fightas med honom nu under säsongen. Och förhoppningsvis
andra hållet, så det är väl därför vi tävlar om det, antar jag. Du, hur mycket väger du? Ja, nu är jag ju lätt som en plätt. Tänk 101 kilo. Ja. Det är ganska mycket. Ja, det är ganska lite. Mot och... Det är många som väger mycket mer än det i min del av klassen. Känner du dig som en junior? Nej, det kan jag väl inte säga att jag gör längre faktiskt. Jag ska inte säga att jag känner mig luftrad heller. Det som kom som på taket, en lagom tjock och glad person i sina bästa år. En lagom tjock och fin person i sina bästa år, kan jag säga. Det är bara propellen på ryggen som saknas. Kan du känna att du har en extra propeller ibland? Att du har någonting som gör att du är bättre, snabbare än de andra? I vissa förhållanden och vissa tillfällen, det handlar ju väldigt mycket för mig, precis som för alla andra seglar om. Det är det där lilla extra, hur man hittar det, det är ju olika lätt olika dagar och olika förhållanden. Liksom, hitta hur man verkligen lyckas fokusera. Och prestera sitt maximala mot sig själv. Ta bort de här yttre förväntningarna och faktorerna liksom, och bara fokuserar på de bitarna man kan påverka och lyckas i sitt förhållningssätt där. Det är väl vad vi alla letar efter. Hur känns det när du lyckas med det här, när du är så bra mot dig själv? Det känns självklart gött liksom efteråt, men under tiden när man är verkligen inne i flowet så känner man inte, känner inte jag sådär väldigt mycket faktiskt, utan man är bara ett med båten, man är ett med situationen precis där och då, och optimerar det man gör. Det är att man ska försöka hålla sig i den zonen så länge som möjligt, så ofta som möjligt. Så reflekterar man ju över det efteråt. Helst sen när man har gått i mål, att man lyckas hålla sig i den zonen under hela reset från förberedelsesignalen fram till man har krossat målet igen. Varför seglar du, Björn? Frågan verkar varför seglar. Det är ju självklart för att jag har en kärlek för segelsporten. Också för att det är en aktivitet, en tävling. Jag gillar att tävla både mot andra och mot mig själv. Och då har jag valt segling som verktyg, mitt instrument för att göra det. För att få till den här upplevelsen som jag berättade om, när man verkligen får till det, man är i zonen, man har den rätta känslan, man är ett med någonting, man är ett med vinden, vågorna, båten, rörelserna. Och är det... Jagar du efter en perfektion? Ja, det skulle jag nog vilja säga, och den hittar jag oftare och lättare i seglingen än någonting annat, och det är väl det som gör att jag tycker så mycket om att segla. Så kommer du sluta segla någon dag? Ja, det kommer ju säkert alla göra någon dag, men förhoppningsvis så är man väl väldigt gammal och grå och går runt med rullator. När det är dags för det. Sen får vi se vilka verktyg man använder, vilken båt man seglar och så. Men under överskådlig framtid nu så är åtminstone planen att finnjollen kommer vara mitt verktyg fram till 2012 nu och sen fram till 2016. Så du kommer satsa en OS-period till efter detta åtminstone? Ja, det kommer jag.
säkert i dagsläget. Så man får räkna med att se mig i Rio också. Härligt. Fast ta ut saker i förskott liksom. Fem år kvar. Ja, men det är bra. Tycker jag. Vad menar du? Ja. Man ska ju ha självförtroende liksom. Ja, det tycker jag. Om inte man själv tror på att man ska göra det då. Precis. Hur viktigt är det med pengar för att bli en bra seglare? Ja. För att lyckas på ett olympiskt spel till exempel. Hur viktigt är det att ha en ekonomisk stöttning i ryggen? Ja, eftersom jag har väldigt dåligt med pengar så det var jävligt kul att säga att det inte spelar någon som helst roll. Men det är klart det gör. Men det är bara ett medel för att kunna göra de sakerna som man vill göra och på det sättet man vill göra dem. Så det är ju ett hjälpmedel, precis som många andra bitar. Om du hade en obegränsad budget, ja. Vad hade du gjort annorlunda mot idag? Angelägenheter som man själv missar för att man är lite hemmablind.